Ska vi titta här nu då. Bestäm värdet på A så att linjen y är lika med ax plus 3 blir parallell med linjen y är lika med 0,5x minus 1. Så den här linjen har k-värde 0,5. Så den A måste vara lika med 0,5. Så A måste vara 0,5 för att bli parallell med linjen.